Gemorron. God morgon. Ja, fantastiskt. Det är onsdag som vi just sa. Och hela dagen sa du också, dessutom. Jajamän. Det är lyxigt här alltså. Ja, ja, ända till 12 i natt. Ja. Ja, piglördag. Det händer ju lite alltså. Det gör det. Det, ja, kan man, det får man säga inte, alltså. Ja, man ska inte klaga på att det är still. Ja. Ja, det är mycket speciellt nu, det måste man säga. Ja, ja, och det blir mer och mer speciellt för varje dag. Alltså, det, mm. Det får man faktiskt säga. Ja, jag vet inte. Det är liksom ett perspektivskift på gång alltså. Ja. Mer inriktat mot verkligheten på något vis, känns det som. Tack och lov. Mm. Det är fantastiskt. Perspektiv. Ja. Optik. Bilder, bildning, insikter. Ja. Väckandet av tankar om folk. Ja. Ja, det är lite speciellt nu det. Vad kan man säga? Ja, men inte sant. Det är, ja, fantastiskt. Det är piglördag den 19 juli 2023. Och då är det dags för ett onsdagsmys. Ja. Det måste vara sån här Scooby-Doo-skratt liksom. Ja, det måste det vara. Alla monster skrattar sådär också, det är konstigt. Ja, det gör de faktiskt. Ja, ja. En annan sak som också är konstigt är alla sådana här evil genius. De ska alltid förklara hur elaktiga de är. Ja, lite så här tvärtom, ja, känns som. Ja. Perspektivskifte, ja. Men först ska vi tacka. Mm, det kan vi. Det gör vi. Vi tackar er å det allra varmaste. Mm. För allt ni gör alltså. Ni märker själva den förändring ni utgör en del av. Fantastiskt. Och som alltid, det varmaste av tack för gåvor på Swish och Patreon. För att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och för att ni hakar på telegramtjänsten. Det är fantastiskt det här, Conor. Ja, det får man lov att säga. Får man fan med sig alltså. Mm. Jag vet inte. Är det några andra på jorden som var med om det här, tror du? Nej, tror inte jag. Faktiskt. Det är bara du och jag och de stackars få som tittar på det här. Ja, de är inte så få alltså. Allt är relativt, sägs du, men ja, du vet ju vad jag tycker om det. Mm. Det är ju det liksom. Mm. Det handlar om perspektiv ofta. Det kan inte ens handla om något annat med individer liksom. Och vet du vad? Regeringen vill se ett perspektivskifte i straffrätten. I dagens juridik. Det är kanske Robert O'Brien också vill se. Ja, det skulle kunna vara någonting. Ligga någonting i det. Vi kommer vidare tillbaka till det här med internationella brottmålsdomstolen i Haag, ICC. Det gör vi. Det gör vi. Mm. Ja. Mm. Justitieminister Gunnar Strömmer, moderat, han är i farten i alla fall. Och regeringen tillsätter en utredning som ges i uppdrag att göra den stora översynen av brottsbalken och den svenska straffrätten. Tänk vad konstigt. Ska inte de här oligarkintressena och globalistintressen, så kan inte de kunna gå fria liksom hela vägen då längre. Jag vet inte. Utredningen ska bland annat lämna förslag på ändringar som gör det möjligt för domstolen att utnyttja hela straffskalorna i större utsträckning. Ja, jag kan ju tänka mig att det har skrivits en del stycken i brottsbalken som kanske må hända kan ha ett annat syfte än just fälla vederbörande, ja, globalistgangsters. Det tror jag. Tror inte du det? Jo, faktiskt. Men man får ju ändå betänka vilka det är som trots allt ligger i bakgrunden till hela det här systemet med juridik. Ja, men lite grann faktiskt. Men det är ju helt otroligt som det står här.
Utredningen ska bland annat lämna förslag på ändringar som gör det möjligt för domstolen att utnyttja hela straffskalorna i större utveckling. Det har de alltså inte kunnat göra. Jag vet inte vad fan ska du då tolka med? Det så där konstigt egentligen. Jag förstår inte det där. Ja. Nej, det är jätte, ja, men om, ja, de, om men det finns straffskalor men de inte kan utnyttja det hela världen. Vad är detta för något? Ja, kanske i skådebröd eller något. Jag vet inte. Ja, nej, det är men vet du vad, det blir bara bättre så här, förstår du. Under pressträffen uppgav justitieminister Gunnar Strömmer, Moderaterna, att regeringen vill se ett perspektivskifte från gärningsman till brottsoffer. Tänk vad konstigt. Och samhällets behov av skydd mot allvarlig brottslighet. Det är en förut alltså. Nej. Den verklighet vi nu lever i motiverar ett sånt perspektivskifte. Ja, och sen kom jag med, ja. Va? Han är justitieminister, eller? Ja, visst. Ja, och sen kommer det alltså. Da-da, ta-da, ta-da, mwa. Men, kommer det ett namn vi känner? Ja, det är de namn som vi känner, höll jag på att säga. Nej, det var inte så i det här fallet. Men avgående riksåklagare Petra Lund. Mm. Se där, ja. Händigt höst det där alltså. Ja, det verkar så. Ges i uppdrag att leda utredningen som regeringen kommer att fatta beslut om under torsdagen. Vojne, vojne, hon är insatt i en massa svårartade fall. Historiskt. Ja, visst. Hon är omsorg kring sig helt hårt. Mm. Det är konstigt att hon ska fatta beslut om imorgon alltså. Det var fort det. Ja, det är snabba ryck. Ja, exakt. Ja. Det är jävligt korta tidsperspektiv för tiden. Utredningsdirektiven, vem tror du har skrivit dem? Ja. Enligt Gunnar Strömmer ska utredningen ta ett brett helhetsgrepp och se över hela straffrätten. Och bland annat se över straffen för våld och sexuella övergrepp mot barn. Samt även det som av regeringen beskrivs som systemhotande brottslighet. Nu ligger du fan dåligt i det. Ja, jag tar dig med mig i fallet i helvete. Det ska vi ha. Jag visste att jag skulle råka illa ut första gången jag såg dig. Ja, jag hade inga tvivel heller, så det var bra med det. Här är en bra kompadre på resan till pandemonium, tänkte jag. Ja, men det var samma. Jag såg han och tänkte, för han kan nog ställa till trubbel. Det hänger vi på. Det verkar kul. Ja, okej. Okay. Jag har med allt i stort sett utan självmord. Ja. Det är jättekonstigt alltså. Ja. Tänk att det motiverar verkligen det här alltså. Systemhotet. Under pressträffen uppgav Strömmen att regeringen vill se ett perspektivskifte från gärningsman till brottsoffer och samhällets behov av skydd mot allvarlig brottslighet. Alltså, den verklighet vi lever nu motiverar verkligen det här alltså, som vi sa tidigare. Ja. Och Petra Lund får en rad uppdrag. Alltså, hon ges nu uppdrag att lämna förslag på ändringar som gör det möjligt för domstolarna att utnyttja hela straffskalorna i större utsträckning. Utreda ytterligare skärpningar av häktningsregler och föreslå skärpningar som innebär dubbla straff för alla brott som begås inom ramen för organiserad brottslighet. Men du, om man planerar såna här fiffiga affärer som Lundin gör då. Mm. Så ska man få dubbelt gage då här på svensk mark? Det låter ju som det, ja, faktiskt. Inte utan natta. Inte utan natta. Utredningen ska också lämna förslag på ändringar i syfte att göra straffmätningen mer nyanserad. Regeringen vill här att försvårande omständigheter ska få större genomslag. Dessutom vill regeringen se förslag på kraftigt minskade mängdrabatter. Ju fler, fler brott bör hamna i mitten av straffskalan och fler brott bör hamna högt upp i straffskalan, säger Gunnar Strömmer under pressträffen. Ja, vad ska vi säga? Det är helt fantastiska tider. Ja, det är väl lite udda. Och som sagt, en justitieminister som då säger sådana här saker. Implicit säger han också helt enkelt att hela straffrättssystemet. Han håller ju med Robert O'Brien, kan vi säga. Ja, men så borde man kunna säga, va? Ja, det går snabbast. Ja, det går bra så. Ja.
Det handlar om det svenska rättssystemet helt enkelt. Ja, det gör det. Och amerikanska tjänstemän är oroade över att Ukraina inte har gjort betydande framsteg i en publicerad motoffensiv enligt Washington Post. Alltså, hur går det med det? Ja, jag vet jo, inte. Jo, de har tagit flera meter, vet du, på 3 stycken. Nej, jag sa det. Ja, jag har missat det alltså. Ja. Nej, men de vann igår. Ja. Ukraina. Nu kräver man från Washington sida ett stort genombrott från Kiev då, även om de senaste dagarna visat att det är omöjligt, alltså, säger den amerikanska journalisten Jackson Hinkel. Ja, jag vet inte. De kräver det omöjliga. Det kan ju ta lite längre tid. Ja, det brukar de sa väl det. Det var en sån reklam. Ja, ja. Ja. Och jättekonstigt alltså. Det här med finnarna, de verkar förvirrade alltså. Jag vet inte hur det är väl där egentligen. Förvirrade Finland hade visst varit Finland hade varit i underlivsporslinet, eller underlivsporslinet snarare varit i Finland då. Men ja, det här är konstigt alltså. Det är ju konstigt alltså. Han verkar inte populär, underlivsporslinet. Nej, och nu såg jag precis innan vi satte igång det här, så såg jag något lite klipp där, men ja, det är ju så någon som verkar som någon har stått i närhet med mobiltelefon då riktigt nära så här, just när Biden ute. Mm. Han böjer sig fram till något litet på och viskar att you're a very sexy kid tydligen. Så. Om det, men det, jag menar, i dagens läge så kan vi inte lita på allt sånt ens ser här. Det finns så mycket deepfake och grejer. Ryssarna verkar ju skita totalt i om Biden har varit i Helsingfors eller inte. Vad kan det bero på, tror du? Jag tycker inte det spelar någon större roll faktiskt. Det är väl så. Ja, men det kanske är så. Jag vet inte. Men alltså... Mm. Jag vet inte om alltså det känns lite som att ryssarna inte bryr sig ihjäl sig om vad Biden gör och låter. Ja, det är lite stökigt i Sydafrika där angående Vladimir Putin, men det kommer vi strax tillbaka till så där alltså. Ja. Det där är mycket underligt som händer egentligen nu. Ja, och nu verkar, det är med. Storbritannien verkar ju lite sådär darriga på manschetterna, så alltså, vi har ingen chans mot Ryssland. Vad är det för jävla fasoner? Ja, visst. Så lät det inte för ett år sedan. Nej, konstigt alltså. Och annars kan soldaterna måste göra någonting åt det här, börja investera i moderna vapen, annars kan de bli tvingade att springa ut i strid med högafflar. Det verkar inte bra alltså. Det är bättre än regnbågsflaggen i alla fall. Ja. Är det? Och jag menar, fan, hugga för de schysst facklar, det kan man komma långt. Ja. Regnbågsfärgerna, ja. Mm. Obama där, inspirerades av regnbågsfärgerna. Han var en riktig regnbågspresident. Ja, det är jag. Ja. Men hela det där tramset började med honom där bort igenom. Bort i USA. Så. Ja, det var väl så. Ja, det kan ju. Mm. Och var det kom med från början och det höll i ett dunkel. Ja. Åh, i Indien, ja. Det är väl det land där Ericsson har flest anställda, tror jag. Så sägs det, va? Just absolut. Men AI kanske kan minska lite på arbetsbelastningen. Kan de ha löst? Det lär ju hända över hela världen. På tal om AI förresten så såg jag General Flynn hade roat sig lite grann. Jag tror det var på Twitter. Så han postade någon bild på Mike Pence när han pratade med Tucker häromdagen. Ja. Och skrev att här har vi ett jättefint exempel på artificiell intelligens utan intelligensen. Ja. Det kan det gå. Du, den här Hagtribunalen där alltså. Mm. Det är ju lite konstigt faktiskt. Den kom ju till då efter de här ad hoc-tribunalerna, internationella krigsförbrytartribunalen och för forna
Jugoslavien då internationella Rwanda-tribunalen bildas för att döma krigsförbrytare i tidigare Jugoslavien respektive Rwanda då. Och då vill man ha någonting mer organiserat, en mer permanent institutionaliserad korrumperad domstol. Exakt. Och så fick man en sån. FNs generalförsamling kallade till konferens i Rom den 4 juli 1998 för att skapa ett regelverk för internationell brottmålsdomstol. Nästan alla stater röstar ja till regelverket, utom USA, Israel, Kina, Irak, Qatar, Libyen och Jemen. USA och Israel skrev under men har ännu inte ratificerat regelverket. Ryssland anslöt sig till Romstadgan år 2000 men drog sig ur 2016. Rysslands militära intervention ser ut att stämma överens med hur en aggressionshandling definieras i Romstadgan. Kan det vara liksom, det verkar som Romstadgan närmast kan liknas vid någon partsinlaga för de här globalistintressena, va? Det verkar det nästan man... så alltså. Och vet du vad? Ja, ja. Turkiet har inte skrivit under Romstadgan. Jag tänker på en bild då alltså med fyra gubbar med förstoringsglas alltså. Mm. Varför är de är emot det här alltså på något vis? Det är den uppfattningen jag har fått, absolut. Ja, alltså, rent så att säga administrativt sakligt sett alltså så är de ju inte med i det här av någon anledning. Mm. Ja. Och jag vet inte, det är... Ja, konstigt alltså. Libyen, Irak, Jemen. Ja. Ja, de verkar inte... Kanske inte heller så entusiastiska. Nej. Av någon anledning. Av någon anledning, ja. Av någon anledning, ja. Ja. Ja, det är märkligt, tror jag. Oh, men det kommer att gissa det också, är klart. Så är det ju. Ja. Man kan väl säga så att den där jävla domstolen, oavsett vad den var tänkt som av de som initierade så, så är det inte zonen kommer att användas här nu på slutet. Nej. Det verkar som att det skulle kunna komma tillbaka och bita dem i arslet, va? Men så, ja. Absolut, ja. Mm. Och det är väl det som är problemet för den djupa staten och folk som kör sådana här system liksom så att det funkar jävligt bra så länge du har kontrollen över dig själv, men förlorar du kontrollen över det så blir det jävligt dåligt. Då blir det jävla dålig grej alltså. Ja, då blir det lika bra som det var innan, lika kass blir det då. Ja, precis. Det är inte givet. Ja, drömmen om att få vara rikast på jorden är för de flesta lika tilltalande som ouppnåelig. Ja, jag vet inte. Rikdom. Nej, jag är på vad helt är då. Jävla. Ja. Personlig del. Jag är helt jävla ointresserad om att vara rikast på jorden i monetär befattning. Ja, men det är ju jävligt, jävligt enkelt. Det är bara att alla andra är döda ju. Så är man ju där. Så är det också faktiskt. Ja. Enklaste vägen att bli rikast. Det är ju det. Så. Eller om man helt enkelt ska göra en egen bank så kan man skriva in hur mycket man vill på sitt eget konto. Kan man ju mer pengar än vad som redan finns. Ja. Eller någonting. Faktiskt. Ja, det blir ju så jävligt. Ja, men överlag, men vad fan, kom igen nu. Människor dör i den här världen på grund av att de lider brist av en fantasi. Pengar. Pengar är mänsklig fantasi. Människor dör för att det är brist på det. Ja, men det är så sinnessjukt som man baxnar ju. Men det var någon lirare det här då, någon som heter Chris Reynolds från Pennsylvania som... Ja. Hade liksom, ja, jag vet inte. 92 kvadriljoner hade han helt plötsligt. Ja, jag vet inte hur många nollor det är, men det är en flock. Ja. Ja, det där är ju konstigt alltså. Det är jättekonstigt faktiskt. Ja. Fan vad märkligt. Och jag menar, alltså, det pengarbeloppet som han fick inskrivet där på sitt PayPal-konto då 2013 var det. Det var alltså mer pengar än vad som fanns i hela världen. Ja, konstigt alltså. Men hur balanserar de det rent bokföringstekniskt? Bra med debet och kredit? Tycker du det verkar jättekonstigt, ja? Det är jättekonstigt. Ja. Faktiskt. Vilket litet slarv liksom. Ja, det är nästan som man kan tänka sig att det är lite brister i bokföringen. När en sån grej liksom
överhuvudtaget kan hända. Ja, jävligt konstigt. Alltså han normala fall hade den här snubbens, det dyraste var typ 10 000 spänn liksom. Mm. Och då hade han sålt några däck till en BMW. Ja, ja, och vad tur det var, han hade märker då. Ja. Ja, det var bra att det var en BMW. Ja, jävligt konstigt. Kunde ju vara det Volvo. Ja. Mm. Och Ukrainas den här spannmålshandeln, den är ju konstigt alltså. Mm. Mm. Eller kanske inte. Nej. Alltså enkelt uttryck kan man ju säga liksom att det, har man en transportväg så behöver du inte bara transportera spannmål där. Nej. Nej. Det behöver man inte göra. Mm. Ja. Jag har fått ingen hårfans i ögat, tror jag. Har du? Ja, fruktansvärt är det. Ja, faktiskt. Och det här med Ukraina egentligen, alltså, jag vet inte faktiskt. Det är ju konstigt. Ekonomin, den är ju fantastisk efter de här ekonomi- och demokratiutvecklarna har gjort sina insatser där under 10 års tid snart, alltså. Ja. Vad helvete. Men det får du inte hålla på och bli blind där nu, inte än. Så får vänta till vi är klara idag. Ja, visst. Jag ska göra mitt bästa. Ja. Ja. Det händer ju lite grann det där med Ukraina. Och vi har ju sagt att det ska liksom på något vis hamna här som en konsekvens. Nej, vi har inte sagt det. Du har sagt det. Ja. Jag är oskyldig. Jag är inte helt säker på att det blir så. Det är din teori. Ja. Den gamla konspirationsfantast. Ja, precis. Alltså. Mm. Ja, men så kommer vi in idag. Alltså, det börjar bli lukta konstigt med såna här skyddsmakt, ambassader, Nordkorea, långdistansbärare och jävla konstigt. Alltså, det drar liksom på. Alltså. Det gör det. Ja. Det gör det. Mm. Och det här amerikanska valet, det verkar ju bli väldigt, väldigt undligt. Alltså nu har en amerikansk delstatsåklagare alltså, som heter Dana Ness, eller som är demokrat då, så, som åtalade 16 stycken på 8 punkter. Samtliga 16 på 8 punkter, däribland för brott mot flera vallagar i delstaten. Varje punkt i åtalet straffvärderad till mellan 5 och 14 år. Och jättekonstigt alltså. Och däribland fanns ordförande för den republikanska nationella kommittén i Michigan och tidigare medordföraren för partiets avdelning i Michigan. Och elektorerna här är frågan om, alltså, är de personer som utses för att vara representant för väljarna i ett presidentval. Vinnaren i folkomröstningen i varje delstat avgör vilket partis elektorer som skickas till elektorskollegiet som möts i december efter valet för att certifiera valresultatet. Och de som nu står åtalade ska samlas i det tidigare partihögkvarteret för republikanerna i Michigan den 14 december 2020 för att ha skrivit under flera certifikat som gör gällande att de var de rättmätiga elektorerna för Trump. Alltså de hävdar valfusk med andra ord. Alltså. Mm. Dessa falska dokument skickades sedan till kongressen och Riksarkivet National Archives. Falska certifikat av den här typen där Trump felaktigt påstods ha vunnit signerades i totalt 7 vågmästarstater. Ja, Arizona, Georgia, Michigan, New Mexico, Nevada, Pennsylvania och Wisconsin. Förfalskningarna ignorerades, men försöken att stoppa utnämningen av Joe Biden till president har varit föremål för flera brottsutredningar i samband med att Donald Trump försökte ogiltigt förklara valet 2020. De falska elektorernas handlingar underminerade allmänhetens förtroende för vårt valsystem och menar vi bröt tydligt mot de vallagar som gäller i Michigan, säger Nessel i ett uttalande. Jag vet inte om inte det där känns som att det där är lite riggat och det ska göra precis som det här med ja, det är ett bra system så länge man styr, annars blir det ett ganska dåligt system. Om det nu visar sig att det är valfusk då, vad händer då tror du? Då blir det fel för väldigt många i statsapparaten istället, inklusive Nessel, skulle man kunna säga. Mm. Kan man säga, ja. Det är liksom som en bumerang, tycker Hermansson. Och det kan man ju säga. Ja, kan man ju
Och det roliga är, skulle det visa sig att de där certifikaten faktiskt inte är så falska som det skrivs här i Svenska Dagbladet, utan det skulle inte vara att massa andra certifikat är falska i så fall. Ja, det kan bli något. Det ser ut som det är upplagt för det nästan. Ja, faktiskt. Ja. Undrar om Svenska Dagbladet förstår det. Ja, det vet man ju inte. Nej. Och Facebook drar in flera miljarder i Sverige och betalar 45 papp i skatt alltså. Ja, jag vet inte. Jag tycker det är liksom lite konstigt det där. Och, det luktar ju lite grann som att intäktssidan har någonting med penningtvätt att göra. Lite grann alltså. Svårt som fan under andra åsar. Ja, och eftersom det är bottar och algos och sådana här grejer som genererar de här intäkterna då på något vis. Och så, det är jättekonstigt alltså. Det är ju enorma tvättmaskiner helt enkelt, de här. Kan man säga till det? Ja, det kan man säga. Alltså. Faktiskt. Ja. Och på tal om Meta och Zuckerberg, de drog ju igång sin motsvarighet i Twitter där jag såg lite grann. Så, ja, snackade om upp som en sol och ner som en pannkaka. Ja, kör de i fuling och kopplar det till Instagram tydligen då. Så liksom, så de växte ju hur jävla fort som helst. Första veckan fick liksom 100 miljoner att signa upp så grejer. Så. Mm. Och sen har du ju bara rosat veckan efter. Liksom, det. Ja, det går fort det här. Alltså, ja, det går jävligt fort. Ja. Det är ju konstigt alltså. Pengarna kommer från reklamåterförsäljning till utsedda svenska kunder. På ren svenska handlar det om köp av annonser på Facebook och Instagram riktade mot den svenska marknaden av storkunder. Konstigt, hörru. Mm. Ja. Yeah. Bolaget redovisar en mycket blygsam skatt på 45 624 kronor på årets resultat. Ja. Och de, ja, betalade mindre skatt än pressbyrån som ligger alldeles bredvid. Mm. Som inte omsatte miljarder. Ja, och det beror även på att Facebooks ägare Meta har valt att strukturera verksamheten. Ja, så att det svenska dotterbolaget betalar ett utländskt bolag längre upp i strukturen för annonsutrymme som säljs mot svenska kunder. Detta sänker vinsten till nivåer som är långt ifrån den underliggande lönsamheten i annonsaffären. Och så har det varit i många år. Mm. Jaha, men bokslutet visar också en speciell ekonomisk manöver. Meta svenska dotterbolag lämnar ett koncernbidrag på 134 miljoner kronor. Detta enligt Svenska Dagbladets kartläggning något nytt. Konkret innebär koncernbidraget att pengar flyttas från Facebook Sweden. Följden blir att företaget går med förlust istället. Minus 6,4 miljoner kronor på sista raden. Utan koncernbidraget hade resultatet blivit 127 miljoner kronor. Den lilla bolagsskatt som redovisas kommer från uppskjuten bolagsskatt för bokslutet. Ja. Och när Svenska Dagbladet når den här Sami Tahir som är pressansvarig för Meta Sverige, så står det klart att han precis har lämnat företaget. Och han kan inte ge någon namn på en efterträdare, säger han på frågan om kontaktperson. Ja, han är inte ensam om att lämna. Sverigechefen Samri Hani slutar under hösten 22 och kort därpå aviserade ägaren Meta stora nedskärningar. Det verkar konstigt allt det här. Kanske de här plattformarna, ja, det vet jag, alltså kommunikationsplattformar. Ja. Kanske också en allmän grej. Kanske. Ja. Faktiskt alltså. Ja, alltså det är... Men alltså så allvarligt hålla stora kommunikationsplattformar i privat ägo. Ja. Måste jag, då är vi där igen, alltså det vanliga. Jag måste förklara varför det är liksom lite bakvänt att fungera. Så, då. Nej. Det kommer inte att förstå sig så. Och när svenskar ringer på oss Metas svenska kontor svarar man i receptionen. Men han kan inte hänvisa till någon person som är tillgänglig för att svara på frågor. Du får mejla till presstjänsten, säger en röst genom porttelefonen. Ja. Det går bra nu.
Det går bra nu, ja. Precis, ja. Alltså. Ja. Det där är ju jättekonstigt att det... Ja. Och man har sökt finansminister Elisabeth Svantesson för att få regeringens syn på det här. Och hon har inte varit tillgänglig. Hon avböjer att kommentera, förstår du? Alltså det, ja. Hon avböjer det till och med. Det är konstigt, ja. Och sen har vi som någon noterar här också, de betalar ju inte gälsen vad det gäller elräkningen heller. Nej, det fick du med skick på moddan där, kommer jag ihåg nu när du säger det. Ja, det är ju konstigt allting. Faktiskt alltså. Men det blir konstigare om vi skulle... Och i Expressen då, det här med Sydafrika och domstolstvisten om att gripa Putin. Ja. Jag vet inte vad man ska säga. Den här ICC, den verkar ju inte vara så mycket att hänga i julgran då. Man kan alltså säga som så liksom i alla fall att om nu ett statsöverhuvud åker och hälsar på i ett annat land och blir gripen där, så får man nog fan se det som en krigsförklaring mer eller mindre. Jag har svårt att se det som någonting annat, eller? Ja, alltså det verkar helt givet att det ja, kommer inte att premieras med några stora ovationer. Ja. Som ni nu då kan se som en krigsförklaring då, ja, men hur stor är då sannolikheten att Sydafrika kommer att gripa Putin nere i Sydafrika? Känns det som Sydafrika tänker att ja, vi förklarar krig mot Ryssland? Det känns som någon tycker det är en svinbra idé. Vi kanske vill ha USA och västvärlden, så det har vi haft en stund. Och det har ju varit en väldig framgång. Ja, men visst. En succé utan dess like. Ja, men lite så, va? Ja. Ja, nej, men det är så här. Men vi ska väl inte klaga på optiken? Nej, det ska vi inte göra. Ja. Om det nu är ett folkbildningsprojekt, vilket vi nog får anse att det är så. Och han ska överlämnas till ICC då. Han är ju efterlyst alltså i 123 länder. Ja. Men hur fan kan man efterlysa någon när man inte har några muskler att sätta bakom det här efterlysandet? Ja, det blir ju en tydlig optik alltså. Ja, kan ha det också. Annars kan man ju säga, ibland är det ju klädsamt att hålla käften. Liksom. Det kan man ju ganska ofta faktiskt. Ja, mer ofta än många tror verkar det som. Det håller jag med. Ja. Och med det sagt så det kan fan gälla en själv också ibland. Ja. Det är ju så, man förstår att det är så det förhåller sig. Att det kan vara, man råkar ut för det själv. Ja, den lärdomen har gjort att man hamnar där man hamnat. Det beror inte på att man har hållit käften hela tiden. Man har lärt sig vad som händer om man inte gör det. Ja. Så är det faktiskt. Så är det faktiskt. Ja. Som sagt, det är ju så. Ja. Visdom är vad det är. Visdom är vad det är. Ryssland har i alla fall gjort det klart att gripa deras president skulle vara en krigsförklaring. Och det vore oförenligt med vår konstitution att riskera att hamna i krig med Ryssland, säger presidenten i Sydafrika. Det är väl liksom enkelt så. Alltså. Ja, alltså varskott är varskott denna. Och jag, ja. Riskincidenterna ökar i Göteborgs hamn, säkerheten skärps. Finns inte en i Göteborgs hamn där facket är så starkt, finns inga säkerhets- och riskincidenter. Nej. Inte på bästa sida. Men nu var det massa smygiga, konstiga, jag vet inte. Det var spioner liksom på något vis. Alltså. Snygga, konstiga spioner. Ja, sådär alltså. Ja, det är märkligt, fan, jag det var ju många år sedan jag var i Göteborgs hamn. Det verkar ju liksom precis som att E14 Arlanda och Göteborgs hamn kommer liksom lite i ropet här nu. Hur skulle inte kunna göra det? Nej, men precis. Ja, geografin ser ju ut som den gör och transportvägarna ser ut som de gör. Och... Och vem äger marken där tullen ligger där då? Fortfarande stena frågetecken. Och då kan det komma in mycket land via den vägen då, säger Madame Olsson. Ja. Hemskt för folk är konspiratoriska. Ja, jag vet inte. Men det kan ju stämma i för sig som är det. Ja, jag vet inte. Ja. Här är en som skriver att Stena äger inte något i hamnen tydligen så, men de är största och nästan enda hyresgäster. Jag vet inte hur det ligger till alltså.
Mm, jag tror att de, men det, nog ändå de äger terminaler och sånt där. Ja, det gör de ju, men själva marken som sånt kanske då. Nej, men det kanske de inte gör. Nej. Det kan ju vara en vanlig markarrende som vilken jävla bostadsrättsförening som helst. Det är väl högst troligt att det är något sånt. För det hade ju sett helt sinnessjukt ut om de ägde marken också som myndighetsbyggnaderna stod på som skulle kolla dem. Liksom. Mm. Fy fan vad jävligt. Mm, ja. Men det tror jag nog, det förekommer nog också faktiskt. Ja. Det skulle får jag för mig. Du vet, och det är pensionslarm nu, Conny, blir orolig? Något så in i helvete. Jag kommer inte kunna sova på resten av månaden här nu. Mm. Min pension. Mm. Ja, men det är sagt så, jag måste faktiskt erkänna, jag har snart 60 år. Jag har aldrig i hela mitt liv öppnat ett sånt här orange kuvert. Nej. Jag har faktiskt ärligt talat aldrig någonsin funderat min pension överhuvudtaget. Nej. Inte på något sätt är det som att jag alltid vetat att nej, till och med innan jag förstod liksom mekaniken i systemet så har jag liksom på något sätt vetat pension när jag kommer för den åldern så nej, då är det inte aktuellt längre som det är nu. Det blir något annat. Vi får se. Ja, som sagt. Men jag måste göra det. Ja, nu verkar det som att man tänker åtala Donald Trump igen här. För ingenting. Ja. Stormningen av Bastiljen under franska. Ja, just det. Ja, han är tydligen kallad till förhör här igen. Han hade alla 4 dagar på sig, va? Mm. Ja. Vi får väl se hur han hanterar det. Jag kanske har någon tanke om hur han ska göra. Han är alltså när Jack Smith är beredd att åtala och arrestera, frihetsberöva kanske det heter då, Donald Trump för händelsen vid Kapitolium den 6 januari. Det kanske är så att han måste frihetsberövas där ordentligt en gång. Kanske till och med så att han måste fällas i första instans då. Mm. Vi har ju varit inne på det förut, ja. Ja. Mm. Och så säger jag visst, omöjligt är det fallet. Ja. Men man vet ju inte riktigt där alltså. Mm. Mm. Det är mycket som är liksom så in i helvete dumt och uppenbart nu så. Ja, snart är det så mycket så det är allt. Ja. Faktiskt, tycker jag. Jättekonstigt alltså. Ja. Att inte folk bara, men bara lägg av nu. Ja. Man kan tycka det, ja, men nej, fan, det är fortfarande alldeles för många. De har fortfarande möjligheten att stoppa huvudet i sanden som en struts. Man kan fortfarande sätta mat på bordet och det är de har tåg. Men kulissen står upp fortfarande, alltså det gör den nog. I många människors sinnen. En annan kuliss som har ställt till en liten smula problem så där, om verkligheten. Det är väl Hollywood, va? Kan man säga det. Ja. Men där är det ju lugnt och stilla nu. Ja, faktiskt alltså. Det håller på att kollapsa, säger de. En miljardär påpekar att hela Hollywood är borta om inte den här strejken löser snabbt. Ja, och det gör också att de som förmedlar filmer, ja, de har det svårt att fortsätta göra det. Problem uppstår hos Netflix, Amazon och andra. Tacke Karlsson. Ja. Det blir lite grann som att det är 2 Tacke Karlsson i rörelse samtidigt här nu. En historisk och en... Ja. Högst nuvarande. Ja. Mm, absolut. Så är det. Det där är ju lite speciellt. Det får man fan lov att säga alltså. Vi får se hur det här kommer att spelas ut helt enkelt. Men det är det absolut alltså. Ja. Det är det. Fast de här med filmerna där, det är ju mycket som är konstigt alltså med dem. Ja, vi kommer tillbaka till det här med Tom Clancy och Jakten på röd oktober och det här. Det är mycket speciellt nu alltså. Oh. Den här kampen som har förts mot den djupa staten. Den verkar gammal alltså. Ja. Riktigt gammal. Och det,
Och det måste, det är ju som jag sa häromdagen, så alltså, liksom, hur vet man att det finns motverkande krafter i på staten? Jo, det vet man för att det inte är global diktatur ännu. Mm. Så. Mm. Ja. Så, ja. Fan, det är lite speciellt alltså. Mm. Mm. Ja. Inrikespolitiken i USA. Ja. Konstigt alltså. Den är vad den är där. Den är vad den är alltså. Mm. Och amerikanerna måste upp på tå. Mm. Och hur ska man få upp dem på tå? Kan det bli Nordkorea, tror du? Ja, det är inte omöjligt. Ja. Nordkorea eller Kina blir det nog i alla fall. Ja, det kanske Kina hoppar in i Taiwan. Och... Mm, till exempel så, ja. Mm. Mm. Men Nordkorea är ju jävligt arga på kanske inte USA eller Donald Trump, men på något vis är de arga nu igen och skjuter. Ja, så alltså han Kim Kalsong, han verkar ju liksom upprörd och arg nästa gång. Ja, liten. Jävligt konstigt alltså. Ja, utan han får prata med Donald tydligen. Då verkar han lugn och fin. Ja, det där är ju märkligt alltså. Hur är det där? Har du varit någonstans då? Men är det... Katt. Den kom in här. Har du varit i slagsmål, din jävel? Om någonting har du varit. Vet du vad han såg ut på näsan? Jag får titta på det. De lever fan tuffa liv. Ja. Och Megyn Kelly sluter fred med Donald Trump. Hon gör det, ja. Mm. Faktiskt. Och det är ju det som man skriver här. Det är ju jättetrevligt. Man ser liksom människor komma över gammalt grav och komma överens igen och så. Mm. Och jag vet inte, vad tror du? Kan det vara riggat? Det behöver inte vara det. Det kan vara det, behöver inte. Ja, vi får se. Vi får se. Ja, precis. Alltså. Mm. Hon har ju pratat med Putin och grejer också. Ja, hon har varit omsorgning. Sverige riskerar att bli NATOs svaga länk när det gäller cybersäkerhet, sa Expressen igår kväll. Ja. Så Expressen är igår kväll? Mm. Okej. Okay. Mm. Precis, alltså. Ja, Expressen. Känner Expressen till det där Swedish King of... Ja, det, han kanske inte gör det. Alltså, kanske inte gör det. Ja, och det är viktigt med lönsamma banker i de här tiderna. Och så Jens Henriksson på bild som vanligt liksom. Ja, undrar vad han har gjort. Ja, men eller hur? Alltså, han försvarar miljardvinsten i alla fall och är nöjd med lönsamheten och ser det som bankens uppgift. Ja, att föra över Riksbanken. Ja. Ja, som bank. Föra över Riksbankens räntehöjningar till kunderna. Bankens uppgift, det är ju sant alltså. Ja. Inte för att man vill med varandra att göra, men om inte banken förde över Riksbankens höjningar till kunderna, då skulle ju liksom alla undra, vad är det här för jävla skitkonstigt system? Det är ju bankerna som bestämmer allt, för helvete. Mm. Ja, då skulle de upptäcka det kanske. Så är det. Mm. Han ser det alltså som bankens uppgifter att föra över Riksbankens höjningar till kunderna. Riksbankens sänkningar ser jag nämligen inte. Det var inte lika intressant, va? Sen så var det något roligt. Han försvarar ju också de här vinsterna de gör nu. Att det är jävligt bra att ha då för svångremstider i framtiden. Ja. Men i så fall, men då får ni ju lägga de pengarna på hur kanske inte ge ut dem i aktieutdelningar. Men lite så kunde man ju tänka sig. Alltså, det, ja, men jag tror inte det är det som kommer att ske. Nej, det tror inte jag heller faktiskt. Absolut inte. Så då kommer de ändå stå där med tomma hus liksom och tagit sina rekordvinster. Det var dumt. Men du, jag tycker vi snackar om något som vi tycker är roligt istället. Vi snackar om den här jakten på röd oktober. Det här var ju lite intressant tyckte jag igår kväll. Alltså. Ja. Jag tog ju liksom för givet, men jag kände ju till delar av den här historien gjorde faktiskt med bärningen och sådana grejer. Det var ju fantastiskt alltså. Mm. Och ja, det här är alltså en amerikansk dokumentär från 2021. Mm. Och
den ubåt lastad med laddad med kärnvapen försvinner då 1968 mitt under kalla kriget alltså. Och 20 år senare görs Hollywoodfilmen Jakten på röd oktober. Ja. Det gör stor succé då. Alltså det här med den här politiska officeren Ivan Putin. Mm. Och så är det Sean Connery i huvudrollen. Sen fartygschefen vad heter han? Ramov, vad heter han så? Ja, det kommer. Ja. I alla fall. Och ja. En mängd detaljer i filmen är märkligt lika verkligheten. Så hur i all världen ja, kunde den här topphemliga informationen läckas ut? Alltså, vad var det egentligen som hände här? Mm. Ja. Det där var ju mycket märkligt alltså. Ja, det är fler märkliga. Då hände den här incidenten där 68 och de bärgade liksom och bla bla allt sånt där. Så. Sen var det nästan 20 år, då skriver den här Tom Clancy då den här boken som är liksom full då med ja, hemlighetsstämplade uppgifter och sånt där och här och här. Och där skriver han då enligt legenden eller sägnen eller vad ska jag säga, så skriver han den vid köksbordet hemma omgiven av 3 barn och familjer och sådär. Och den blir utgiven och sen förstår du, gissa vem som läser den och rekommenderar den. Ja, det behöver inte jag gissa. Det är Ronald Reagan. Ja, alltså. Precis. Ja. Och sen blir ju den då, han läser den boken så här att han tycker att han är gubbra och sen blir den film och vidare och så vidare. Mm. Och så är det lite sant, hela den är en timme lång den här dokumentären och han kläns ju med då. Den avslutas med ett litet klipp ifrån något föredrag eller en fråga eller någonting som Clancy har i alla fall. Det han står då och säger liksom att, för han får liksom frågan att hur kan du få skriva såna här saker ens liksom? Det är ju en massa hemliga grejer och sånt så. Och han säger ju det rätt upp och ner då att om inte ryssarna vet vad vi har så vet de inte vad de ska vara rädda för. Ja, men lite så. Kanske allmänheten spelar en roll i det där också. Kanske det är ju det också. Handla och på opinionsbildning trots allt alltså. Om nu jänkarna tänkte som så att de här ryssarna måste ju veta lite så de vet vad de har att respektera och passa sig för sådär liksom. Mm. Och ryssarna kan, det kanske fanns en tredje part som tänkte att kanske hela världen ska veta vad som finns. Det är lite grann sådär, this is how the story goes. Men det finns en annan verklighet liksom. Mm. Och den skymtar fram där hela tiden. Mm. Mm. Och för den som har fått grepp på den så är det inte svårt. Och lyfta på slöjorna. Ja, det är lite grann som det här med... Det finns ju om det här, varför skrev man Operation Garbo? Det kan man ju se i ljuset av inledningen på Garbo 3 där. Och det här som författaren eller Bojerud då. Mm. Mm. Den lilla, vad ska vi kalla det, ingressen för ordet. Ja. Mm. Man får nog fan med... Ja, alltså nu i tiden där vi är nu, om man läser det där så får man nog... Det man tänker lite annorlunda nu än man gjorde första gången man såg. Ja. Mm. Förhoppningsvis gör man det. Mm. Faktiskt. Det bör man ju. Ja. Ja, det är mycket speciellt. Och Matt Goetz, då heter han ju inte, han heter faktiskt Goetz som vi har sagt hela tiden när det... någons tarvliga översättningsfunktion på datorn på inläggen som delas in på min sida som inte fattar det där kanske, eller vet inte. Mm. Men hur som helst då, han kommer att introducera en lagstiftning för att se till att Jack Smiths häxjakt mot president Trump. Ja, han tänker strypa pengar. Ja, han tänker strypa för pengarna. Helt ja. Och ja, det han tycker det här handlar om det är att de attackerar demokratin och engagerar sig i valinterferenser just nu. Ja, alltså jag säger inte emot honom. Det är ungefär så vi uppfattar det också. Och kongressen har alltså möjlighet att stoppa de här valinterferenserna och de bör agera omgående. Jag har de möjligheten om man får göra så. Så är det klart att de ska agera och hindra det. Men det är inga konstigheter. Nej. Jag tycker men det lär ju bli liv och kiv om det. Ett frihetsberövande av
Donald Trump. Då handlar det, och så ställer man det i ljuset av frågan, existerar den djupa staten eller inte, och bestämmer man sig för att det gör det. Då kan man säga så här, då kommer det bli ja, en dålig stämning helt enkelt om man frihetsberövar honom. Ja, men nu tar vi lite bra stämning istället då. Det är klart. Det är en stämning som har byggts upp under några år dessutom. Ja, precis. Ja. Alltså. Det handlar om stämningstalan då alltså. För i rättegången om mutbrott i skrivförhärvan i Kalkuttisen. Ja. Ja, vad är ett mys utan lite Kalkutta-rapportering? Ja, det, alltså, och då kan man säga så här. Om man ser sig som procentandel betraktat på jorden, då är det inte Sundsvall särskilt stort. Nej. Det kan man inte säga. Och inte Sverige heller, någon jättestor. Nej, så är det. Men om man ser till mängden ertappad korruption per capita, då är det fullständigt häpnadsväckande, vill jag påstå. Ja, då når de fan astronomiska höjder. Var det fan, de är inte så dumt alltså. Mm. Och Sundsvalls tidning har ju en lång serie artiklar under 3 års tid. Ja, man hör något. Och det är inte rättegång än. Alltså. Nej, men nu har de äntligen bestämt. Och det kan ju komma, och alla är ju rädda för vad som ska framkomma under de här rättegångsdagarna. Då. Men det verkar ju ha, så att säga, någon har kastat in en skiftnyckel i växellådan här. Alltså. Ändå, det kom lite längre ner. Alltså. Ja, och de här misstänkta brotten kopplade till det kommunala fastighetsbolaget Skif. Härvan har bland annat lett till mutbrott mot 3 personer, till åtal om mutbrott mot 3 personer. Däribland Skifus tidigare vd Peter Klemin. Skandalen har också lett till att Sundsvalls kommunalråd Bodil Hansson har avgått. Förra året kom åtalet, och nu har Sundsvalls tingsrätt beslutat att rättegången mot de 3 mutåtalade personerna ska hållas den 10 till 12 oktober. Skifus tidigare vd anklagas bland annat för mutbrott som har koppling till ett bygge av fjällstugor i Stugby på Snäden. Där byggde de liksom. Ja. En byggentreprenör åtalas för att ha sponsrat fritidsaktiviteter med koppling till en anhörig till den tidigare vd. Och en tredje person, en större fastighetsägare i Sundsvall, åtalas också för mutbrott i samband med sponsring av den anhöriga. Och alla 3 åtalade har hela tiden nekat till brott. Startdatumet för förhandlingen 10 oktober gör att det är oklart om Peter Klemins advokat Rolf Klintfors kan bli kvar som försvarare. Han har nämligen blivit dubbelbokad. Attans då? Ja, precis alltså. Samma datum som skrivförrättegången startar ska Rolf Klintfors agera offentlig försvarare i en annan rättegång om ekobrott i Malmö tingsrätt. Han kan inte vara på båda ställena samtidigt och menar att han inte har någon möjlighet att avstå rättegången i Malmö. Utredningen har pågått sedan november 20, varför jag omöjligen kan sätta annan i mitt ställe, skriver han inlagat i Sundsvalls tingsrätt. Tingsrätten anser dock att Rolf Klintfors dubbelbokning inte utgör hinder för förhandling och vill inte flytta fram skrivförrättegången. Om det inte går att lösa på annat sätt måste Peter Klemin biträdas av en annan försvarare. Sundsvalls tidning har sökt Rolf Klintfors och Peter Klemin för en kommentar, men de har tyvärr inte varit anträffbara. Vad kan det där vara egentligen? Men det låter definitivt som det har varit i säck innan det kommer påse. Det låter absolut som en påse med en säck i. Ja. Och jag är nästan säker på att det kommer innebära att det kommer fram nya uppgifter. Alltså ännu fler uppgifter. Helt omöjligt är det inte. Nej. Högst troligt faktiskt. Faktiskt alltså. Det skulle kunna vara riggat faktiskt. Ja. Och Donald Trump utreds alltså för stormningen av Kapitolium alltså. Ja, och han har blivit meddelad det via ett brev från den särskilda åklagaren Jack Smith alltså. Mm. Ja. Och det är någon som tycker att han borde ta med sig Ray Epps. Ja, precis ja. Ja. Och trots rekordlågt elprisbindning avråds alltså. Inte ditt avtal när det är billigt, vänta tills det är dyrt. Man tycker ju liksom att det kanske, det skulle man ju tänka sig att många kunde förstå. Ja.
Jag vet faktiskt, det är såna här inlägg gör mig liksom mållös helt enkelt. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är rekordlågt elpris men bindning av. Det kan ju bero i för att du kanske inte får det här låga priset om du binder. Men ja, jag vet inte hur det funkar, för jag sitter i en situation där jag inte behöver bry mig om elpriset överhuvudtaget. Det är som vi minner. Ja. Men ja, trots rekordlågt elpris, bindning av. Ja, nej, ja. Fan, vänta. Det kostar så mycket som möjligt. Ja. Det där är ju konstigt alltså. Ja, du vet, den där jävla säcken, den, det måste koka över den här snart. Jag tycker. Ja, man kan faktiskt tycka det alltså. Mm. Och storvinter för Swedbank och SEB. Bra att banker tjänar pengar, sig Jens då. Götmos. Och poppar till stämningsläget lite grann. Ja, men så. Ja, men tar upp det. Nästa vecka kommer han nog in med lustiga hattar och tar en sån här. Mm. Han säger så här. Jag tror att många människor tittar på banken och känner en viss irritation alltså. Och å andra sidan, det är bra att bank tjänar pengar. Det gör att vi kan låna ut mer pengar. Och om det skulle bli värre, då har vi en buffert för att kunna hantera det. Ja. Ja, vi har väl redan avhandlat det här. Jag tror det känns lite att börja prata monetärmekanik igen. Alltså. Ja, men det kan inte vara roligt att vara Jens Henriksson nu och behöva stå och säga såna här jävla fordringar. Ja. Men ja. Tyngd på honom. Någonting har jag gjort för att förtjäna det. Tror du de körde vapen i de här båtarna? Ja. Ja, det tror jag. Det tror jag faktiskt. Kanske inte just i vetebåtarna. Kanske var någon annan båt som inte hade något vete alls. Utan ja, men de gick, väl, men att... gick de inte på lätten på ena? Så är det. Så är det. Eller? Ja, jag förmodar att de kom dit tomma, om man säger som så. Eftersom de skulle lasta. De kom på lätten och gick på lasten alltså. Ja, så borde det vara alltså. Ja, man vet ju. Ja, det är ju möjligt att de hade något med sig. Eller, jag har ju själv varit med om att vi har liksom lossat på ett ställe och så har vi bara förhållat till en annan hand och så har vi lastat också. Sånt görs ibland. Ja, jag vet inte heller. Det är jättekonstigt alltså. Den som inte begriper liksom att det smugglas massa jävla skit. Men hur kommer vapen när dit när han kom? Ja. Teologiska institutionen har en masterprogram i religion, fred och konflikt och har då en vad ska vi säga? En sån där flagg. Ja, som en vit flagga där. Kapitulationsflagg liksom. Ja, det är det. Ja, det är ju konstigt alltså. Ja. Det finns en bra, jag vet inte, Marillion har du väl, ja, Siddy kommer från Silmarillion, det känner du till i alla fall. Ja. Men det finns Marillion, en rockgrupp, de finns fortfarande. Stora på 80-talet. De har en text där, jag tycker att jag alltid gillat den, så den går I will wear your white feather, I will wear your white flag, I will swear I have no nation, but I'm proud to own my heart. Jaha. Det är ganska bra. Ja, det är med nationer och kärlek till dem. Alltså, snacka om... Ja, men splittrande. Sådär. Ja, visst. Jag menar, vad fan, om du gillar Mark, gillar hela planeten då? Ja. Hur svårt ska det vara, liksom? Nej, jag gillar bara den här biten av planeten. Nej, jag gillar bara allting efter Axel Oxenstierna. Allt före det är ju... Efter Axel skulle vara. Nu håller jag på att göra den här obscena gesten igen, alltså. Vad bra att du lät bli. Ja. Nej, men vad konstigt. Hör. Det är väldigt konstigt allting. Tycker jag. Oerhört. Faktiskt. Ja. Och även om vi kanske tycker det. Men man kan säga så här. Jag misstänker att det är fler och fler människor på hela planeten faktiskt som tycker att allting blir mer och mer konstigt. Och det skulle ju kunna vara lite av poängen. Ja, faktiskt alltså. Är det folkbildningsprojekt? Ja. Är det, och det är globalt. Banksystemet är globalt. Ericsson är globalt. Ja. Vi lever i globalt. Vi har ett globalt samhälle. Vare sig vi vill eller inte. Ja, det är ju lite märkligt det där. Alltså, att man inte vill liksom acceptera det där. Och liksom köpa in då att
Jag menar, man kan inte säga att man är liksom nationalist eller vad man nu ska uttrycka det för. Eller som, och sen så kritiserar man inte globalismen. Globalismen ser ju till sin egen vinstnytta. Det skiter ju höger fan i. Ja, det är ju essensen av globalism liksom. Och om man inte fattar att det är samma intressen bakom globalismen. Jag vet inte det här, alltså det är jättekonstigt. Nej. Ja, det är det som är jättekonstigt, att det är så svårt för så många att få upp det. Ja, nej, istället så tycker de att det är jättebra det här med nationalstaten, men det är ett bluffbegrepp. Det håller ju inte en millimeter liksom. Alltså, nej, det gör det verkligen. Folkstam, det ena liksom. Ja. Och stat alltså. Mm. En statuerad, konstituerad. Mm. Ja. På en folkstam, vad då för? Ja, ja, vad börjar den och vad slutar den? Ja. Nej, jävla mishmash bara alltså. Ja. Folk behöver fan få ordning på orden lite grann. Och att det råkar vara samma figurer bakom det som bakom sådana fina saker som Stockholmsbyråkratin eller... Mm. Ja. Det behöver ju inte vara en slump. Den organiserade slavhandeln eller... andra sådana här fina saker som de ägnar sig åt. Ja, spel och dobbel. Ja, jag vet inte. You name it. Ja. Ja, ingenting är tillfälligtvis, allting har en mening. Ja, Watcher 222. Jag undrar, jag tror jag kan tänka mig vem det där är. Faktiskt. Okej. Okay. Ja, faktiskt. Det kan jag tänka mig. Mm. Ja. Faktiskt alltså. Mm. Ja, det är lite speciellt. Och vi har ju som vanligt våra fiskljusar. Ja, visst. Och jag får fortfarande inga fiskljusar i mitt flöde. Alltså, jag får fan gå med en sån här fiskljusgrupp så jag också får sådana bilder. Ja, ja. Ja. Det är speciellt alltså. Ja. Danmarks rikaste man, ja. Ja. Mm. Ja, men alltså, det här är också tungt då för Danmarks rikaste man. 64 miljarder är borta. Det skulle tydligen vara, jag kommer ihåg, så var det väl 60% av hans förmögenhet. Mm. Men det betyder att han har 40% kvar då. Han har ju 40 miljarder kvar. Liksom. Går det någon ut? Är det någon som tror att det är... Ja. Ja, oh, gud vad tungt för honom. Han har bara 40 miljarder kvar. Liksom. Han ligger nog fan sömnlös. Det kan han göra i för sig, men inte av den anledningen i så fall. För att ha blivit så här rik i det här systemet, då kan man nog ligga sömnlös när det är på väg att monteras ner. Ja. Det kan man tro. Ja, det blir mina det. Mm. Och vakna till. 60 000 andra miner ligger kvar i Östersjön efter andra världskriget. Och NATO stående minröjningsstyrka kommer till Visby med 6 fartyg. Uh-huh. Ja. Och efter helgen kommer de tillsammans med den svenska enheten HMS Sturkö försöka lokalisera minor från första och andra världskriget. Det skulle inte vara så svårt att lokalisera. Om de vet att det finns 60 000 minor kvar så måste de fan veta vad, hur kan de veta att det är så många av dem inte vet vad de finns. Eller vad. Mm. Hur fan fungerar det? Ja, men... Ja, det ligger ju fasta spärrar alltså. Det har de vetat hela tiden, varenda minut alltså. Ja, det gör de. Det är när någon lossar så där som det händer. Mm. De ligger ju så. Alltså. Men då blir ju naturligtvis nästa fråga direkt. Varför ligger de fortfarande kvar? Det är ju ett tag sedan andra världskriget slutade. Ja, man kan väl säga så här att börjar man plocka upp, då börjar man få plocka upp allting och då kommer allt man inte vill plocka upp, det kommer också fram då. Till exempel. Men det är inte den stora grejen med den här artikeln tycker jag. Men nej, det är att de med den här minröjningsstyrkan, de är inte så bra på att försvara. Så. Nej, de är ju inte det. I det här läget så ställer man ut dem på Gotland till allmän beskådan. Alltså. Konstigt. Nästan att de är måltavlan. Det är smådumt liksom. Det var ungefär som att man fångade in King Kong där på det här. När bruden på andra sidan staketet liksom och sen så kommer King Kong
genom skogen liksom och sådär och tar. Okay, ja, men du vet. Sett ja, det är när man säger Jurassic Park när man ska fånga, eller när man ska mata de här T-rexarna och allting liksom. Ja, man hade någon get där som kom och springande. Så det är grann samma sak. Okay. Det är som upplagt för det ska komma liksom. Ja, det är bara som jag undrar om de har liksom runda ringar målade på ryggen också. Eller? Ja, jag vet inte fan alltså. Ja, vi får se. Vi får se. Ja. Undligt alltså. Mm. Märkligt som fan alltså. Och som sagt, det börjar snackas om Michelle eller Mike. Ja, mycket stån ut och den gamla räven. Han gick ut och sa att det blir Michelle. Vi får se. Han har ju en poäng i alla fall i det han säger att de har ju svårt liksom att ersätta en färgad kvinna med en annan, något annat än en färgad kvinna. Ja, men så va? Ja. Därför ligger ju Michelle bra, men samtidigt fan, det finns ju folk som jag aldrig tål. Alltså, man har säkert inte klart det. Ja. Vi får se. Och advokaterna hoppar av, det är ju konstigt. Faktiskt alltså. Och skuldberget växer i rasande. Jag vet inte, det är ju samma sak hela tiden här. Vi går om och om igen liksom. Ja, ja. Och det där konstiga med lämnande advokat. Jag vet inte, för ett gäng år sedan när jag började intressera mig för det här, började titta in på det och så var det någon som sa väldigt tidigt att advokat, politiker... bankdirektörer och journalister. De lär inte vara sist och lämna. Så är det decennium senare så verkar det ju stämma. Ja, men det känns lite så. Ja, och får det ju bekräftat. Ja. Ja, det är speciellt alltså. Ja. Det är riktigt speciellt nu. Vad tror du händer? Ja, alltså jag känner ju att Kim Kalsong, han... Jag tror det är dags för Kim Kalsong att bli lite aktiv igen. Du, vad blev den av den här? Missade jag den? Med skyddsmakten, den här killen som var i neutrala zonen. Ja, den har du missat. Den har vi... Jag såg aldrig förbi. Den. Nej, det gjorde du inte ro. Nej, den ligger högre upp än vad vi har gått nu. Ja, jag tänkte på det. Den la jag in i natt och så. Ja, för det var ju lite sån här grej. Ändå, alltså, vad det här med... Ja, tydligen så är det alltså en amerikansk soldat på fritiden som fick för sig att han skulle hoppa in till Nordkorea, så gjorde han det. Ja. Och då blir det liksom, ja, då kom det en artikel om det var SVT eller svensk media i alla fall då liksom, där de liksom skriver klart och tydligt nu att Sverige är skyddsmakt åt USA och Nordkorea. Ja, just det. Ja, det står ju rätt. Just det, amerikan gripen, ja. Mm. Men vad händer då med så att säga den här situationen? Om jag vill säga att Nordkorea uppfattar det här liksom ja, som rena angreppet i princip alltså. Ja, då blir det livat. Ja. Det är det ju med. Och vad händer om Nordkorea angriper USA och Sverige är skyddsmakt åt USA? Mm. Blir Sverige angripet, anses då Sverige angripet också då, eller? Alltså nu när vi är, ja, vi är ju inte riktigt med ännu, men vi är ju kraftigt på gång in i NATO. Och det gör ju att det är lite annorlunda mot hur det har varit innan. Mm. Jag vet faktiskt inte riktigt hur. Men vi kan väl säga så att säga, vi kommer nog få reda på det. Men det kanske vi får. Ja, ja faktiskt. Ja. Jag tror inte vi behöver fundera så skitmycket, utan räcker nog studera här nu nästa tiden. Ja, men så alltså. Faktiskt. Helvete vilken smäll han har fått på näsan, katten. Ja. Ja, men han är ju glad egentligen. Ja, ja. Det kommer svensken också vara, kanske. Nej, inte med en sån här smäll på näsan, alltså. Ja, men jag tror den där räcker då, verkligen. Tror du inte det blir större smäll? Jo, det tror jag, faktiskt. Ja. Jag tror inte den tar på näsan heller. Den tar på penningpung, ja. Först och främst. Ja. Men det sen kommer den naturligtvis att kittla skräcknäven. Ja. Ja, that's it, man. Det är... Om jänkarna ska upp på tå så ska fan svenskarna springa runt på tånaglarna. Ja. Det är nog så. Och då är det ganska bra om
så att säga, svenskarna har klart för sig att nej, men, andra angriper ju USA hur som helst bara. Och det händer ja. Ju ingenting. Det, alltså det, ja, det ser ju lite dumt ut. Säg att någonting händer nere i Asien nu, USA och Kina eller ja, någonting. Och det visar sig att USA ser lite klent ut. Mm. Och då kanske Ryssland tycker att nej, men nu hittar vi på något ordentligt i Ukraina. Ja, eller kanske Östersjön eller... Ja, de kanske vill åka till Gotland. Kanske vill åka till Gotland, ja. Kolla grundvattnet eller ja. Någonting. Ja, jag vet ja. Inte. Ja, nej, vi får se. Oerhört intressanta tider. Ja. Det får man faktiskt. Och det finns ju som sagt två lite olika vägar det kan ta fortfarande. Alltså, det... Eller inte olika, men, eller olika sätt det kan spelas ut på. Så, ja, så för att hamna på samma ställe, ja. Ja, det med slutmålet. Ja, precis. Det kan, liksom vara, det kan ju vara lite fasförskjutningar i takterna där. Alltså. I varje utvecklingsförlopp, då, eller varje, ja, ur varje perspektiv. Och så där. Det kan säkert variera lite så här. Ja, det vore konstigt annars. Nästan. Ja, fast nu, man måste ändå ge dem. Alltså. Den här planeringen går satan i mig inte att ha för hacker. Alltså. Hyfsat imponerad, det måste jag lov att säga. Måste man fan tillstå. Ja. Alltså. Nej, sen alltså, de har fuskat med, de har haft stora datorer till hjälp. Ja, vi har inte alls, vi har ju liksom inte den riktiga kapaciteten har vi inte. Nej, den datorkapaciteten ligger inte jag inne. Har inte ställts till vårt förfogande kan vi säga. Mm. Nej. Kommer det vackert? Det gör det säkert. You never know. You never know, ja. Precis. Men ja, vi har väl gjort det vi ska ungefär. Jag har väl fått besökt här då. Ja. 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 Ska framföra det. Ja, det får du fan göra. Jag önskar jag var osen, men ja. Det är inte läge just nu. Nej, men med det, kära vänner, så får vi önska varandra en fantastisk pig lördagkväll och en sån här vecka. Det är ju ja. Anmärkningsvärt mitt ute. Och än en gång ett stort tack för allting. Ja. Tack för att ni finns på den helt enkelt. Ja. Det är mycket trevligt att det finns människor som går och pratar med den här världen. För det dräller inte. Ja, det finns rätt många av de andra så att säga. Det gör det ju. Mm. Mm. Det gör det ju. Ja, det är helt fantastiskt tycker jag. Och jag är så jävla glad och tacksam för att jag får göra det här tillsammans med er. Jag är så extremt nöjd med när jag ser hur utvecklingen går framåt. Alltså. Ja. Och jag vet inte om jag känner att jag någonsin har gjort något mycket mer vettigt i mitt liv än det. Jag kan säga att jag inte gjort så mycket mer vettigt. Nej. Det kan jag säga. Jag har gjort mycket vettigt, men inte så här vettigt. Ja, jag vet inte. Jag... Ja, men jag fortsätter ljuga lite. Ja, ja. Jag behöver det. Ja, men med det, kära ni, så syns vi väl senast då på fredag. Och ja, det är väl så ungefär. Det måste ju, nu måste ju någonting börja svikta liksom. Ja, går det inte med det? Med det sagt så det har jag tyckt länge. Liksom. Jag har länge nu funderat på hur i helvete det kommer så att ingenting brister och det bara flödar. Det kommer dit. Jo, men om man tänker med så här, den kinesiska militära verksamheten, den går ju inte liksom att hålla varm. Hur länge som helst. Ja, men de har ju hållit den längre än man trodde var möjligt. Ukraina, men finns det någon ukrainsk militär kvar? Ja, eller man kanske ska säga så här. Med avseende på tidsdräkten eller så utsträckningen där så. Mm. Frågan är hur mycket det är av det där som har hänt egentligen. Ja. Och sen har vi det här. Och vad är allt bildmaterial i denna kameratelefonernas tid? Va? Och sen en annan. Så var någonstans är Ukrainas bön om humanitär hjälp? Mm. Eller det kanske går så bra för dem som de vinner liksom, så de behöver inte. Ja, det här med att folk svälter och lider och såna grejer, det hör man inte liksom mycket om. Det enda man hör är om vapen, pengar. Ja, det, alltså det här, det enda kriget
jag har varit med om liksom, som jag har följt i media och sådär, för jag har aldrig varit med krig på det sättet. Va? Som där man liksom inte, nej, det verkar inte... Nej. Jättekonstigt. Det behövs inga Röda Korset och hjälpsändningar till... Nej. Ingenting sånt. Det är bara vapen och så lite pengar. De exporterar vete. De exporterar, ja visst. Man liksom bara, aha. Känns inte det lite märkligt, tycker du? Ja, filtar verkar de ha gott om också. Liksom. Ja. Ja, det där är rudda. Folk kan, det är bra om folk funderar på det. Och det högsta prioriteten är att ge bort 6 miljarder kronor direkt. Alltså. Minst. Minst, ja. Minst. Nej, men jag tror att folk börjar greppa det här. Alltså, det tror jag med faktiskt. Mer och mer. Det där skaver mer i öronen och ögonen på folk än vad de erkänner alltså. Ja, ja visst. Och jag vill nog tro också att de flesta som tittar på det här är ganska väl införstådda med detta. Ja, precis. Våra syrliga drapor till trots, ja, skulle man kunna säga. Nu är jag görröksugen. Ja, men vi säger väl så allihopa, och sen så hörs vi senast på fredag, och så önskar vi varandra en trevlig piglördagskväll. På återseende. Hej. Ciao.